Zombie apocalypse. Boom. Snabb. Eftersom jag vet folk älskar våra matsvarsvideos. Älskar dem. Av någon. Jag älskar själva också. I massor. Mm-hmm. Så man kommenterar inte, men det är många som tittar. Men du har därför inte sagt att vi ska. Vi har alltså köpt en låda. Ja, sorry. Matsmart. Matsmart. Igen. Yeah. We did it again. Yeah. Oh no. Matsmart, nej. Ingen mega fancy. Hela denna lådan är 671 kronor. Vi får vara fri frakt. Vi har fortfarande ingen samarbete. Nej, ingen samarbete. Så, let's go. Jag sätter mig här. Barnen har somnat precis. Så är det så här, när man drar för matsmart, man är en van matsmartare. Så finns det vissa grejer som de har som är... Man måste kolla efter varje gång man handlar. Bra tips. Ja. Det är bara så. Det är helt en sak. Det är bara så. Det ena är... Det är egentligen inte för mig. Men familjen är jag. Min fru och min största son Elliot. De älskar dessa här. Titta här. Det är lantchips grillat. Alltså det finns ingen annanstans. Nej, vi har letat överallt. Det är alltid någon som säger, men det finns där. Så jag återkopplar dem aldrig. Nej. Du... Som vet, i en vanlig butik där de säljer, varsågod och säg. Här nere i Skåne. Ja, men än så länge är det ingen. De har sålts överallt, ja. Och de som minns, men inte nu. Så, men jag vill ju att det inte går loss, för det är sådana tider nu ekonomiskt. Så det är ju två påsar. Två påsar för 35 spänn, det är bra pris för dem här. Två påsar, 35 kronor. Alltså har ni inte smakat dem så handlar smak... Alltså det är sinnesfolk, de goda chips. Alltså jag tror inte ni förstår. Nej, de är faktiskt väldigt goda. Mm. Sen nästa är, jag äter inte vitt mjöl. Det är putt. Så de brukar 99 av 100 gånger ha bra erbjudande på fullkorn tortillas. Och det roliga är att vänner till mig som egentligen aldrig äter fullkorn utan äter bara vitt bröd har testat de här. Och då är det så att de här är mycket saftigare. Testa dem en gång. De är mycket saftigare, mycket godare och liksom mycket fylligare och matigare. Och de är inte, det vet vi, inte fullkorn som när ni var små. De här kostar 15 kronor styck. Ja, men när jag var liten avskydde jag också fullkorn. Ja, det var liksom okay. Som min pappa åt där rågbröd. Det var svarta med stora korn. Idag är det gott liksom. Så, jag tog fyra sådana. Vad är det för dator? De här håller till den sista juni. Ja, ja. Mm. Så det är lugnt ju. Ja, det är, och det är ju schysst. Tack för Casadillas. Ja, är det det jag menar? Man kan ju ha dem till sådana. Så, ja, både kebab och tacos och liksom här. De går. Casadillas är ju... Och ska nu på utflykt. Sån, smör, ost, skinka. Rulla den. Ja, det är gott. Och varm choklad i termos. Alltså nu är det sommar så inte man förlåt. Så som sagt, 15 kronor styck för dem. Men som sagt, jag köper ju mina shakes. Är ju från, jag dricker ju två shakes om dagen från här, så att jag vanlig middag. Och de säljer de här flaken för 239 kronor. Allt de för 239 kronor. Och minst i alla fall varannan, var tredje månad kommer en sån här dagens kupong, 10%, 15%. Passa på. Nu som sagt, nu kunde jag bara unna mig två. Men det är 239 kronor så jag köpte två sådana flak. Men, ja. En bra vinkel jag filmar det. Ja, vad bra. Alltså sen är det ju så här. Du kan, det kommer... Där kommer erbjudande varje dag. Man lär sig att sålla varje dag. Detta här var dagens erbjudande. Den dagen vi drog. Check this out. 49 kronor. Klar. 20 stycken Pepsi Max-burkar. 49 kronor. Alltså det är två 20 styck. Det är fantastiskt. Så det är rätt bra att välja ut om man ändå ska handla. Antingen rabatt eller det är ett riktigt trevligt dagens erbjudande. Men mitt råd är, gör inte som jag gjorde i början och gå igenom varje kategori. För du har en koll på flera tusen varje gång.
Jag gör terminer som kollar jag vissa saker. För jag har lärt mig. Sen men vi kör ju bara faktiskt kött, ätgrejer. Det finns ju rengöringsmedel. Shampoo, och till djuren och liksom. Och de har väldigt mycket sånt här med. Om man gillar typ mycket bönor och sånt där. Mycket ja, så. Sånt med stora flak. 15 sjukt bra pris. Ja, det har de. Sen var jag tvungen att köpa en grej som jag inte var billig med att kolla den där. Detta är alltså lakrits. Kakor. Jag har aldrig sett kakor med lakrits i. Licorice crush. De här var inte billiga. Men glutenfria, det är därför vad det var. 29 spänn. Men gluten. Och jag tror här är 4 kakor. Men jag älskar lakrits. I'm a sucker for licorice. Så jag var bara tvungen. Så det var bara en liten snabbis. Men det är alltid roligt att dela med sig. Ibland handlar man, ibland handlar man mindre. Men vi lär oss att handla smartare och smartare. Så ska jag säga det. Ja, och sen ekonomin. Jag gör det också. Ekonomin lär en igen att tänka liksom så att handla i mer genomtänkt. Liksom. På gott och ont. Så är livet ju. Men vi alla har det så. Och då är det ännu viktigare. Jag tror att alltså, klockrent när man vill hålla ner kostnaden på sånt som du ändå skulle handla. Nej, okej. Okay. Jag hade inte handlat kakorna. Men vi har det liksom. Nej, inte läsken. Nej, inte läsken. Men chips har man alltid på lördag ändå. Jo, jag vet. Vi trycker inte dem i huvudet när de är på lördag. Istället för att gå och köpa en kassa chips så har vi chips köpt alltså. Tack för visat intresse. Det var jättekul och kul att kolla. Tumma jättegärna upp videon. Skriv en kommentar och prenumerera såklart. Och så bara sprid kärlek och ha det bäst och matsmart. Ja, precis. Peace. Peace.